vi upp i samma magasin. Mycket nitar, inget läder. Det luktar lite olja där inne. Mm-hmm. Är det färdigt? Ja. Trappsteg av gjutjärn. Ser man ända till havet. Men vad det här var? Det är loddriften. Det var en loddriven mekanism. Känns lite som att man bor på en båt. Sandhammaren. Paris 1890. En liten varmtalsregulator här inne. Nej, han brukar inte ens intressera det upp. Jaha. Nej, vad ska ni göra?